Hejsan kära nätverk, kunder, leverantörer och hotellnördar. Magnus Vallin här från Hoist Group och jag har en fundering kring ordet kundprofil. Den är inte att leka med. Jag jobbar ju sedan ett antal år tillbaka, 30 år rätt sagt, med inom hotellindustrin. Och kundprofilen för ett hotell är ju hjärtat av verksamheten verkligen. I morse hade jag en liten speciell erfarenhet från att ha checkat ut då på mitt favorithotell. Där jag lade märke till att receptionspersonalen inte hade riktigt koll på vem jag som hotellgäst då är. Och speciellt när de skulle checka in andra gäster så visste de inte heller om den här gästen hade bott på hotellet tidigare. Eller så hade de inte verktyget för att kunna ta reda på den här informationen på ett bra och effektivt sätt. Så att de även då kunde ge gästen det bemötande som gästen är värd. Och speciellt om de har bott på hotellet ett antal gånger tidigare. Det här är någonting som jag funderar på dagligen. Just hanteringen av kundprofiler från ett hotellperspektiv. Och jag är jättenyfiken på hur ni tänker om det här och hur ni utbildar era anställda till att hantera just kundprofiler. GDPR i all ära, men jag vill lyssna på era tankar och funderingar. Vi ses och hörs. Ha det gott!